Den här filmen kommer att handla om avrundning. Men för att vi ska komma till det så måste vi förstå vår tallinje. Här har vi tallinjen med talen 0 till 10. Men en tallinje behöver ju inte alltid se ut så här. Den kan se ut på det här sättet genom att vi helt enkelt tar 10-talen. Det vill säga 0, 10, 20, 30, 40. 50, 60, 70, 80, 90, 100 på det här sättet. Vi kan ha hundratalen och tusentalen och sätta dem på en tallinje. Och det här innebär att mellan 20 och 30 så ser tallinjen ut så här. Det vill säga vi kan dela upp vår tallinje mellan 20 till 21 och ha heltalen som är emellan. Det vill säga 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Okej, nu kommer vi till avrundning. Och nu ska vi börja med att avrunda till 10-tal. Och då tar vi hjälp av den här tallinjen som vi har mellan 20 till 30. Och så kommer det en fråga som ett exempel. Avrunda 22 till hela 10-tal. Här har vi 22. Och då skriver vi så här, 22, och sen har vi ett konstigt tecken här. Och det ser ut som ett vågat tecken. Det här kallas för ungefär lika med. Och vad vi nu ska göra, det står ju här. Vi ska avrunda 22 till hela 10-tal. Och vi har två hela 10-tal här som ligger närmast. Vi har antingen 20 eller 30. Och vad vi ser här det är att 22 ligger mycket, mycket närmare 20 än 30. Alltså så avrundar vi 22 till 20. Vi provar att göra samma sak. I det här fallet har vi 28. Och talet 28 har vi här borta. Och då är frågan så här, okej, vart ligger 28 då närmast? Vi har då 30 att välja på som ligger här. Och vi har 20 som ligger att välja på. Det är de hela 10-tal som vi har att välja på. Och då ser vi ju ganska tydligt att 28 ligger ju bra mycket närmare 30 än vad det ligger 20. Alltså när vi avrundar 28 till hela 10-tal så får vi 30. Nej, vi ska ha den i svart färg tror jag. Vi skriver så här, 30. Okej, nu suddar jag allt det här som står. Och så tar vi ytterligare en fråga här. Sudda bort 30, vi suddar bort 28 och här. Och så funderar vi lite grann, hur gör vi när det står avrunda 25 till heltal? För här blir det lite knepigt, för 25 finns ju exakt emellan, här är ju 25, exakt mitt emellan 20 som vi gör här och 30. Och då är det så att då har man bestämt att vi avrundar den här femman uppåt. Så att 25 blir avrundat till 30. Så 25 avrundat till hela 10-tal kommer att bli 30. Så här. Så nu kan vi sätta upp vissa regler för det här. Om jag nu tittar på de här talen så ser jag att okej, talen som ligger mellan som slutar på 1, 2, 3 och 4. Det vill säga 21, 22, 23, 24. Avrundar man neråt. Så vi kan skriva så här. Att talen mellan 1, 2, 3. Alltså de talen som slutar på de här talen. De lägger man till regeln att man avrundar neråt, eller ja, neråt, man låter helt enkelt det här 10-talet stå kvar som vi har här. Det vill säga att avrundar man 23 så avrundar man det till 20.
Och det innebär alltså att de här talen som slutar på 5 upp till 9, där avrundar man uppåt till 30. Du kan skriva den regeln här. Så talen mellan 5, 6, 7, 8, 9. Så blir regeln att vi avrundar uppåt. På det här sättet.